AIKs tränare Mikael Stare klev in i Solna-klubben och förde dem rätt in i historieböckerna med seger i Svenska Cupen och ett SM-guld. Och nu är han omåttligt populär bland fansen. Mikael! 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 Kom! Så jävla bra! Efter barnbarnet. Efter barnbarnet. Jag är fantastiskt glad och stolt. Den där euforiska känslan har jag inte just nu. Det är mer en tomhetskänsla, en mer stolthetsgrej. Var bort din slips till fansen. Vad betyder de? Men det är bara, jag känner att alla vet att en klubb som AIK, man säger att det är runt 400 000 är AIK, och det handlar inte bara om de 25 000 som är här idag, utan det handlar om alla de som sitter hemma i stugorna runt i Stockholm, Solna, i Sverige och som i övriga världen, och det är så fantastiskt att ha sånt stöd. Saknar du slipsen? Nej. Kan du tänka dig att ge bort fler slipsar? Det får vi ta i så fall. Nu ska jag behålla kläderna på och vara glad.